Hallå! Tänkte prata lite om distans- och hemförsäljningslagen som den egentligen inte heter, utan den heter så fint som det står här under lag 2005-59 om distansavtal och avtal utanför affärslokaler. Den här lagen brukar jag prata om i samband med att vi pratar om olika konsumenträttsliga lagar som en del utav den speciella avtalsrätten eller kontraktsrätten. Så vi ska alltså ha med oss in i det här att det här är någon form av avtalsrättslig reglering som den här lagen utgör. Delvis så bygger den här presentationen på att man också kan grundpremisser i konsumentköplagen. Jag ska förklara snart hur de här lagarna hänger ihop. Och då har jag en särskild, en egen lektionsserie i konsumentköplagen som man kan titta på med fördel också. Men det här blir lite extra då om distans- och hemförsäljningslagen. Och i den här första delen så ska jag presentera tillämpningsområde. Hur den här lagen förhåller sig till andra konsumenträttsliga, avtalsrättsliga lagar. Och ja, det blir väl typ det jag gör i denna första delen. Jag ska säga också att i övrigt i den här lektionsserien så tittar jag på den mer materiella delen, det vill säga innehållet i den här lagen i form av ett par utvalda teman. Informationsplikt, säljarens informationsplikt, kundens, köparens, konsumentens ångerrätt och lite om vad som särskilt gäller för avtal via telefonförsäljning. Så blir det. Men vi börjar med tillämpningsområdet. Man kan säga att lagar hänger ofta ihop på något sätt. Och vi har ett begrepp inom juridiken som kallas lex specialis, som betyder typ specialiserad lag går före allmänt hållen lag. Ofta finns det liksom någon form av grundreglering och sen så kommer det liksom mer detaljer i olika typer av speciallagar. Och så är det på avtalsrättens område att vi i botten av någon form av liksom basen i vår pyramid här. Det här med pyramid kan man tänka hur man vill, det behöver man inte tänka som en pyramid överhuvudtaget. Jag fick den här inspirationen av en annan presentation i det här, på det här temat. Men i alla fall, avtalslagen kan fungera som någon form av bas i alla avtalsrättsliga områden. Och då är det så att vissa grejer finns då reglerat i avtalslagen. Om samma sak inte finns, alltså samma situation inte finns reglerat någon annanstans i den speciella avtalsrätten, i kontraktsrätten, då gäller såklart avtalslagens grundprinciper. Till exempel så står det i avtalslagen om det här med hur vi ingår avtal genom anbud och acceptmodell, löftesprincip. Vi har vad som händer om man svarar för sent, om man svarar orent, det vill säga att man accepterar på ett annat sätt än, det här har jag i en annan lektionsserie som heter avtalsrätt, allmän avtalsrätt. Sådana grunder för hur vi ingår avtal finns alltså i den generella avtalslagen, men vill vi ha mer specifikt, då säger lex specialis oss att kan vi hitta en lag som är mer lämpad, mer specialiserad för just det vi är ute efter, då ska vi välja den istället. Så är fallet på till exempel konsumenträttens område. Det här är bara två exempel på konsumenträttsliga lagar som vi kan säga befinner oss liksom en nivå upp här gällande specialiseringsgrad. Och då har jag i min lektionsserie konsumentköplag pratat om den här lagen. Konsumenttjänstlag har jag än så länge vårterminen 2020 inte spelat in någonting om. Vi får se om det blir någonting någon annan gång. Och då är det så att då finns det vissa saker som bara finns här nere i avtalslagen och då gäller den. Sen kan det vara så att det finns här kanske då vi har reglerat hur vi ingår avtalet. Men sen råkar det vara ett avtal som faller inom tillämpningsområdet för konsumentköplagen som till exempel reglerar vad som är om det är fel på en vara. Vad har man då för rättigheter som konsument? De sakerna finns inte här nere i avtalslagen. De finns i konsumentköplag. Lex specialis säger oss då att vi ska söka svaret så högt upp i den här specialiseringskedjan som möjligt. Den lag som jag egentligen ska prata om här och nu, det är den som då kommer i toppen av den här pyramiden i alla fall, som kallas distans- och hemförsäljningslagen, men som alltså inte heter distans- och hemförsäljningslagen. Och då är det så att om du kan hitta ditt svar hela vägen upp i den här
Toppen, då ska du göra det. Men det kan ju vara så att vi har ett case, en situation, där det förvisso är så att det faller inom tillämpningsområdet för den här lagen som jag ska prata om i den här delen. Men det finns inget svar på hur vi ska lösa problemet i distans- och hemförsäljningslagen. Till exempel så finns det inga felbestämmelser här. Vad som gäller, vad är ett fel på en vara till exempel. Utan då får vi, om det är det problemet handlar om, då backar vi ner till konsumentköplagen. Och så hittar vi svaret där. Så det här med lex specialis är ju liksom att om det finns svar på din fråga högre upp, då ska du ta det där högre upp. Men finns inte svaret där, då får du backa ner en nivå till föregående led, om man säger så. Yes. När gäller då distans- och hemförsäljningslagen? Jo, men den gäller i olika typer av avtalssituationer och jag har i denna lektionsserie valt att fokusera bara på de typer av avtal som finns i andra kapitlet i distans- och hemförsäljningslagen. Den som inleds här, avtal om varor och icke-finansiella tjänster. Sen finns det alltså fler kapitel som reglerar andra typer av avtal, men jag valde den här. Och då är det så här att andra kapitlet inleds med någon form av då tillämpningsområde för just den typen av avtalssituationer. När är då den här lagen tillämplig? Och då är det första som vi ska konstatera att det gäller när näringsidkare överlåter, upplåter, lös egendom till eller utför tjänst åt en konsument. Här är ett antal viktiga saker. Näringsidkare ska vi definiera alldeles strax och konsument ska vi definiera alldeles strax. Jag ska bara se här om jag kommer till de sakerna. Nej, det gör jag inte. Så då stannar jag lite faktiskt här. Näringsidkare och konsument ska vi definiera alldeles strax. Det har vi också definierat i den här lektionsserien om konsumentköplag. Men en sak, om vi jämför tillämpningsområdet med konsumentköplag så är det så att konsumentköplag är tillämplig då en näringsidkare säljer lös sak till konsument. I det här fallet så har vi lös egendom. Lös sak är en del utav det större begreppet lös egendom. Man kan schematiskt dela in all egendom i två kategorier. Det ena det är fast egendom och det är sånt som definieras i en lag som heter jordabalk. Det som inte definieras i lagen jordabalk så som fast egendom, det är lös egendom. Så allt som inte är fast egendom enligt jordabalken, det är lös egendom och kan då vara föremål för att den här lagen ska vara tillämplig. Vad gäller konsumentköplag så är det en lite smalare definition, för där står det lös sak och lös sak är en del utav det här stora begreppet lös egendom. Lös sak är typiska prylar. Lös egendom kan också till exempel vara olika former av rättigheter eller värdepapper såsom aktier och så vidare, som inte anses vara en lös sak. Ännu bredare är också tillämpningsområdet för den här lagen jämfört med konsumentköplag eftersom den här också innefattar köp av tjänster. Det gör inte konsumentköplag utan då är det konsumenttjänstlag som gäller. Ja, nästa grundförutsättning det är att avtalet ingås på distans eller utanför säljarens affärslokal. Skulle jag till bibblan och lämna böcker, stod det. Vad betyder det här då? Jo, ett distansavtal det är enligt första kapitlet, andra paragrafen. Här får vi backa till första kapitlet. Då har vi definitioner av centrala begrepp. Här har vi distansavtal. Vi har också de här begreppen näringsidkare och konsument. Allt det har vi här uppe. Distansavtal är ett avtal via till exempel telefon eller internet, framgår 1.2. Och ett avtal utanför affärslokal, det är ett avtal som visserligen sker i ett fysiskt möte mellan säljare och köpare, men detta möte äger rum utanför säljarens affärslokal. Till exempel i hemmet, att någon kommer och knackar på hemma hos dig och ska sälja någonting till dig. Då är det en situation som faller inom ramen för det här, avtal utanför affärslokal. Distansavtal tror jag att vi
De allra flesta av oss har någon gång handlat någonting på internet och det är ett typiskt sådant distansavtal, men även som sagt på telefon. Någon kanske har haft besök av en hemförsäljare, dörrförsäljare, och då har vi ett sånt här, en sån här situation. Det här skulle också kunna vara att man till exempel har en monter på en mässa som det står här, eller i ett köpcentrums foajé när man kommer in. Så kanske man har ställt upp några bänkar och står och säljer någonting. Inte vet jag, typ så. En näringsidkare, det är en fysisk eller juridisk person som agerar, handlar för ändamål som har samband med den egna näringsverksamheten, typiskt sett ett företag. Alltså, det kan vara en fysisk person så som jag kan agera som näringsidkare om jag gör det, men det kan också vara en juridisk person som till exempel ett aktiebolag. Om jag då agerar i egenskap av näringsidkare, köper någonting till min firma, till mitt bolag, då är jag näringsidkare och då omfattas jag inte av det här som köpare, utan då är det andra lagstiftningar som gäller. Men om jag säljer någonting i egenskap av näringsidkare, då omfattas jag av det här. För det är nämligen i relationen näringsidkare-konsument som den här lagen är tillämplig. Så är båda de här konsumenter eller båda de här näringsidkare, då gäller inte den här lagen. Och konsument, det är man om man typiskt sett agerar inte som näringsidkare, utan man handlar, köper för egen skull. När jag köper mjölk på Willys för att jag ska ha hemma i min kyl, då är jag typiskt sett konsument. Om jag hade drivit en restaurang och köpt mjölk som jag ska servera på min restaurang, då hade jag typiskt sett varit en näringsidkare. Den här lagen är tvingande till konsumentens fördel. Det betyder att det är en skyddslag. Det vill säga att här har lagstiftaren tyckt att någon behöver skyddas från någon annan. Vem är det som ska skyddas? Jo, det är konsumenten som ska skyddas. Enligt 1.4 så är det så att ett avtalsvillkor som i jämförelse med bestämmelser i denna lag är till nackdel för konsumenten är utan verkan mot denna. Alltså, det här är egentligen motsatsen till alltså en tvingande lag är motsatsen till en så kallad dispositiv lag. En dispositiv lag kan parterna disponera över, bestämma över. En tvingande lag, den kan parterna inte bestämma över, utan då är det liksom fastslaget att det ska vara precis på det här sättet. En lag som är tvingande till någons fördel, den kan man förvisso avtala om att man ska ändra, men då bara i en riktning som gör det mer fördelaktigt för den är tvingande för. I det här fallet konsumenten. Så man skulle kunna avtala om bättre villkor för konsumenten men inte sämre. Så, det var introduktionen till distans- och hemförsäljningslagen och tillämpningsområdet.